Marcos klockor, kanske din kärleks ljuva kläppar som mi kallar. Ack, jag skyndar, skyndar. Mina högst förtjusande damer, mina högst förträffliga herrar, här ska ni nu få skåda den heta kärlek som en ädel och skön landsmaninna här i Venedig hyser för en stolt ung främling som just anlänt till vår stad. Och ni ska bli varse vilken djärvhet och list hon är mäktig för att fånga honom. Att ni ska också få se vilken lycka hennes åtrå väcker. Och likaså hur en annan kvinna blir förälskad i samma yngling. Och hur hennes kärlek förgiftas av svartsjukans demoner. På så sätt, genom lyckan hos den ena och olyckan hos den andra, ska ni inse vilken ödesdiger kraft en kvinnas kärlek äger. Och hur lätt vi blir till slavar under dess ljuva makt. Jag ber er nu att lyssna ivrigt och ej förskräckas över att saker som man annars oftast tiger om ikväll helt öppet visas fram av våra skådespelare. Och så ett litet råd. Kom väl ihåg att kärleken inte bara är hjärna, inte bara är hjärta och heller inte bara utan alla dessa ting tillsammans. Och så ett sista råd. Men bara för er, mina herrar, den här gången. Damerna kan gå ut. När ni ger er i Amors våld, minns att kvinnan inte bara är ting att älska och att äga, utan att hon också är en älskarinna. Kanske ännu mera listig, järv och het än ni. Ta er i akt. Aj, aj, aj. Gud välsigne denna vida flicka som tycks mig likna en dygdig fru. Ers nåd ska ha stort tack. Jag ber er stanna så jag får säga er två ord. Bara förlåt mig om min förmodan tycks er för djärv, att er godhet ger mig mod att tala med er. Till er tjänst, min herre. Jag är en främmande adelsman som har kommit för att studera skönheten i detta berömda land och för att lära känna ert Venedig. Men förutom att landet mycket behagat mig, så har dessa underbart vackra damer behagat mig ojämförligt mycket mer. Och mest bland dem er nådig fru, den unga duvan. Och i så hög grad att hon har erövrat mitt hjärta, gjort mig till evig slag under hennes skönhet och älsklighet. Och jag ber er, säg henne som jag nu säger, att jag är hennes. Jag besvär er, anbefall mig i hennes gunst. Förlåt, min herre, jag vill inte frambära ett likt budskap. Er kärlek måste giva sig till tåg. Ja, men jag ber er av hela mitt hjärta. Hör nu, jag har ont om tid. Nådig fru Valeria, vad ger ni mig om jag berättar er en nyhet? Dumbo, att svalorna har kommit. Nej, inte svalorna, min sann Betrup. Vad? Jag säger det inte, för att ni kallade mig Dumbo. Bli inte ond, mitt söta barn. Jag vet inte vem det var som sa någonting om er på gatan. Vad säger du? Om mig? Du skämtar. Jag svär vid Gud att jag inte vill höra ett enda ord. Vem är han? Vem talade med dig? En främling. Klädd som en edling, kort sammetsjacka och med värja i sidan. Är det en ung främling med svart hår? Ja, nådig frun, svart och friserad. Vad sa han?
Jag vill inte höra på, för att sen inte behöva tiga med det. Är du så glömsk att du inte kommer ihåg ett ord? Eller ett enda ord vid detta kurs. Bara det sista. Säg det om du vet det. Han sa, anbefall mig hos er nådig fru. Du gör narr om mig. Om ni inte vill tro är det värst för er. Vad svarar du honom? Ingenting alls. Varför så ohövlig? Om du möter honom igen, nik för honom och säger, min nådig fru tackar er. Har du förstått? Ja, nådig fru. Nenna, min flicka, sov du? Jag tänkte ta mig en liten lur, för jag är trött. Nenna. Jag är elden som förtär mig. Vilken eld talar du om? Min kropp brinner. Jag dör av plågor. Har ni feber, får jag känna? Nej, febern sitter här i hjärtat. Imorgon bitti skickar vi efter doktorn, herr Antonio. Det finns bara en läkare som kan kurera Angela. En riktig karl, förstås. Du förstår inte. Jag säger en enda. Så här menar ni, en stor, vacker och kraftig man. Jag säger en enda, med ett ansikte som en ängel, en liten nos av guld. Och som har kommit hit från paradiset. Nådde fru, alla män är män. Ja, men den här är vackrare än alla män i Venedig, i Österlandet, i hela världen. Det förefaller så för att ni tycker om honom, och för att ni varit änka allt för länge. Tycker om? Han är min gud, min glädje, min skatt. Ja, men låt honom komma hit om ni längtar så mycket efter honom. Han vill inte se på mig under slö. Han tror att jag är gammal. Och förresten så är han förälskad i den där Valeria som bor här bredvid. Är det den vackre gossen? Ja. Men vad ska ni med den lilla keruben till? Jag vet ju inte det. Säg, vad tänker ni göra? Lägga armarna om honom så här. Och hålla honom hårt, hårt. Och sen då? Hans lilla mun skulle alltid, alltid vara öppen för mina kyssar. Och inte så hårt, ni kväver mig. Jag dör. Jag är våt av svett. Gud, säg för barme. Bara natten är över. Så kommer morgondagen. Morgondagen. Säg, vad tänker ni göra imorgon? Jag vill ha den där ynglingen. Hur ska det gå till? Med pengar och med gåvor. Och med folk som förstår sig på att skaffa hit honom. Och med allt vad du kommer att säga honom. Försök att sova nu. Om du vill att jag ska sova, lägg armarna om mig så här. Så ska jag blunda och försöka tro att du är den där lilla keruben. Är det bra så här? Ja, kära barn. Tror ni nu? Vill du göra mig en tjänst? Vadå? Kära söta, håll av mig en liten stund och börja sen och svära så jag kan tro att du är man. Jag vet inte vad jag ska säga. Svär och säg de där fula orden som männen brukar säga. Vilka ord? De där fula orden som man säger på glädjehusen. Känner du inte dem? Om jag inte somnar så ska jag säga dem. Men om jag somnar så säger jag ingenting alls. Söta Nenna, var lite fräck så sant jag håller av dig. Kärlekens natt för de lyckliga älskande, längtan att kyssa, längtan att famna. Allt som nådde frun på natten får i sitt huvud. Måste jag på dagen skaffa fram för att göra henne till viljes. Men jag vet inte vad jag ska göra. Saken är besvärlig.
att föra hem ynglingen och göra det i hemlighet. Och dessutom kan inte en kvinna göra det. Ja, jag ska tala med Bernardo, bäraren. Han är erfaren, tystlåten och därtill betrodd i huset. Bernardo, broder, varför så brått? Vart ska du ta vägen? Jag ska gå till värdshuset Kalipoli för att lasta den här säcken full. Och dröj en stund, jag vill tala med dig. Jag har inte tid att stanna och höra på skvaller. Jag träffas på söndagarna. Jag vill tala med dig nu. Du förtjänar kanske mera på det här än på att släpa på din säck. Det är verkligen sant att det är bättre att förtjäna att vara glad. Förtjäna att arbeta. Jag ska berätta en hemlighet för dig. Kom, ja. Men du måste tiga. Ack, köre bror, låt hon inte komma ut i staden. Och så vill jag att du ska göra mig en stor tjänst. Vet du inte vem jag är, va? Det finns inte en man i hela vårt land som mer liknar en biktfar. Du, Norde Frömn är förälskad i en ung främling som heter Messer Giulio. Han bor på Påfågeln, förstår du? Hon är rätt som söker sin tröst. Åh, käre Bernardo, hon är tokigare honom än någon annan. Hon kan inte sova, inte äta. Bara svälja ett och annat ägg och knapra i sig några små nötkakor. Sån är ju kärlekens strategi. Först skylning av ädre mödor, sen vinner den fröjden att segra. Va? Vet vad han skulle vilja? Ja, jag vet inte precis, men... Jag skulle kunna tänka mig. Skulle du ha mod att uppsöka honom och tala med honom? Jag skulle ha mod att tala med Dodgen om det var nödvändigt. Det tror jag visst. Jag skulle vilja att du förde honom till vårt hus så att han inte visste hur han kommit dit. Vill han bara följa med ska jag föra honom dit? Som man gör med varor utan att betala tull. Vad ska du säga honom, käre bror? Jag ska säga honom att en dam väntar att han kommer till henne och skriver ett brev åt mig. Nej, säg inte så. Utan säg att hon vill att han kommer och sover hos henne. Och vet du vad du kommer att förtjäna? En pung med 10 dukater räknade. Som om det vore för mycket för en man som gör ett sånt arbete. Och som för en sån fröjd till hennes hus. Det är annat för henne än peppar och kanel och ja, kandisocker. Åh, det får mig att skratta. Jag har inget mer att säga dig. Jag gör ändå ingenting. Om du inte först ger mig några mynt som kan påminna mig om den tjänst jag ska göra dig. Och jag har inga pengar. Men om du vill ha den här ringen så behåll den till Norde Frömn ger dig pengarna. Ja. Ta den med en tig. Om jag tiger, det är klart. Vill du något annat? Jag måste gå tillbaka till Norde Frömn. Kom. Hur ser han ut, den där? Det är en ung man utan skägg. Sminkad i ansiktet och med svart hår och klädd i siden och mycket galant. Ja, men den skojan, den känner jag. Åh, käre Bernardo, tala med honom idag. Jag ber dig, käre bror. Ikväll ska jag sköta om saken och jag ska ge dig svar. Låt höra av dig. Nådig frun är redan förälskad i den där adelsmannen. Hon skickar mig för att söka efter honom. Oh, där är han. God dag, min syster. Jag får önska er snå detsamma. Har ni hälsat Nådig frun från mig? Ja, herre. Jag ber er ge mig hennes svar. Hon tackar er snåd och hälsar er. Åh, vilken glädje. Och Julio, du är lycklig man med en sådan kvinna värdig att hälsa dig som är hennes tjänare och slav. Er snåd är en fin och belevad herre, ingen slav. Och jag är beredd att dö för henne och ställa min kropp och min värja till hennes tjänst. Åh, tusen tack er snåd, men värjan kan vara. Kära syster, säg mig, kunde jag inte få åtnjuta så mycket nåd av er härskarina att jag fick tala 10 ord med henne sen skulle jag verkligen kalla mig en lycklig man. Hur är det? Vill ni att hennes man ska döda henne? Hon är gift. Oh, nej, hellre döda mig än henne. Nej, jag vill ju endast för en kvarts timme eller så. Visa henne att jag är hennes slav, inte ett annat. Jag tror nog att Nådig frun håller till godo med det. Hon är så anspråkslös. Till er kommer jag att stå i skuld med allt jag äger och jag ska belöna er inte med en liten gåva men med en stor gifta bort i rikt. Åh, ers nåd ska ha stort tack. Ni skulle väl inte för min kärlek skulle vilja ha godheten att säga 2 ord till Nådig frun i denna sak? Gärna, herre. Men hur ska jag få besked? Klockan 3 i eftermiddag ska ers nåd komma förbi här. Om Nådig frun behagar tala mer står dörren på glänt. Om icke, gå er väg utan att låta märka något. Jag vet inte hur jag någonsin ska kunna göra mig förtjänt utav er stora älskvärdhet. Jag ska komma den tid ni säger. Klockan 3. Gå i frid. Jag har varit på Påfågeln. Jag fann honom inte. Så jag har varit på Rialto och så har jag varit på San Marco. Fan dem inte. Jag tror kråkorna är ätit upp. Om jag hade velat slå honom på käften
så är jag säkert hittat honom. Lyckliga hus som gömmer min härskarinna. Jag ska prisa dig över hövan tillsammans med denna berömda stad. När jag verkligen blir hennes älskare. Är det han där? Titta, håret friserat. Uppsyn som en idiot. För djävulen, det är han. Och nu, säg mig kamrat, vad är klockan så här dags? Min herre, vill du veta vad klockan är? Ja. Omkring 10. Stort tack. Nej. Ni behöver inte tacka mig. Jag är här för att göra er en större tjänst än att upplysa er om tiden. Give Gud att det skulle gagna mig. Fastän jag bär på en säck, så är jag en man som kan visa er en sån här stor välja. Men jag vill inte bli en kyrkans man utan soldat. Nej, kom. Jag menar en välgärning passande en man av värld. Aha, men den bästa välgärningen vore ifall du kunde visa mig ett hus där jag kunde få bruket av min ungdomskraft. Ja, men det är ju den jag talar om. Jag talar om det som till och med fåglarna söker. Va, har du kom lite avsides, va? Vad är det du vill säga mig? Om ni vill sätta lite till mig som hederlig man och göra som jag säger, så ska jag ikväll föra er till himlens härlighet. Åh, detta lilla änglaansikte, denna änglaröst. Vill du ingenting annat så står jag till ditt förfogande med allt jag äger. Gods och guld, min egen person, i övrigt så blir jag din slav. Prata inte så mycket, det är bara er jag vill ha. Ja, men här är jag om det bara mig du vill ha. I eftermiddag. Nej. Klockan 3 måste jag utföra ett viktigt uppdrag, ja, tillsammans med mina kamrater. Men dessförinnan ska jag gå vart helst du vill. Ja, men min gud. Om ni på allvar söker lyckan när du söker dopp era kamrater, inte. Inte ens själva djävulen. Ja, men vad vill du då att jag ska göra? Låt dig ledsagas av den man. Säg mig, jag ber dig, vart vill du alltså gå? Till paradis. För att besöka den heliga jungfrun som är förälskad. Önskar ni veta något mer? Ja, låt mig se om du ser ut som en hederlig kar och inte pratar strunt eller har någon fälla i beredskap, va? Vänta. Här, titta. Det gibelinska vapnet. Samma som ert. Hur dags vill du att jag ska vänta på dig? Omkring 3. Vill du att jag ska lita på dig? Ja, men som hedersman, tvivla inte. Bra. Jag har tagit in på värdshuset på fågeln. Ja, jag vet var det bor bättre än själv. Bra, jag väntar på dig där. Nu går jag och ställer i ordning själva apparaten. Det här är minst en lustigt, va? Igår beklagade jag mig över att inte ha den ringaste framgång under alla dessa dagar jag har varit i Venedig. Idag jämrar jag mig över för mycket tur. I morse utlovade tjänsteflicka mig ett möte. Nu lockar mig den där bäraren med ljuva fröjder. I sanning, jag är utan bekymmer och stora till på köpet. Om jag inte går till denna ädla dam så är det en stor skam för mig. Om jag avstår från bärarens anbud så kommer jag att bli evigt missnöjd. Men nu ska jag hålla fast vid bäraren. Eftersom fakta bör gå före ord, ena ovisst andra tycks vara säkert den ena. Jag bönfarit om den andra ber mig. Ja, nu ska jag dra mig tillbaka till värdshuset. Men det är bra med en sparsam måltid för att inte betunga stridshästen så att han blir slag till turneringen. God eftermiddag, Snod. God afton, min kära Bernardo. Jag kommer aldrig hit utan goda nyheter. Så gör goda vänner. Vad ger ni mig om jag säger någonting som kommer att behaga er? Vad du vill. Förutom betalningen. Ett par strumpor. Röda, va? Här har du en dukat, men säg sen vad du vet. Saken är klar. Har du talat med honom? Om jag talat med honom. Jag sökte honom överallt som han var en vacker flicka. Och vad sa du honom? Jag sa honom att jag tänkte föra honom till ett ställe där han kunde få sova lite grann. Och vad sa han? Han litade inte på mig så han ville inte komma. Och sen? Vad gjorde du? Då sa jag honom vem jag var. Kommer han? Då kommer han. Oh. Klockan 3 för jag hit, fången. Oh. Jag hoppas ni trakterar honom väl. Tack, säg inget mer. Det är verkligen en riktig liten godin. Oh, han är allt för vacker för mig. Ja,
Ge mig någonting att dricka, va? Vänta mig klockan 3. Lite kvällsvård. Vad du vill. Önskar ni något mer? Bernardo, broder, måtte du hålla tyst. Jag skulle inte anförtrott mig åt min närmaste släkting om jag haft någon i Venedig. Ja, du behöver inte tänka på det. Jag glömmer allt sammans. Allt sammans. Bara jag får lite mer betalt. Nya pengar ska jag ge dig. Nya från myntverket. Tack. Jag hoppas den lilla gondolen gungar vackert med er ikväll. Jag ska hålla tummen. Gud vare med. Klockan har slagit 3. Han kommer inte. Du gav honom ett klart besked, Oria. Jag gav honom mycket klart besked, men det kanske kommer något streck i räkningen så han inte kan komma. Vet du vad? Vadå? Någon förälskad kvinna vill säkert sova med honom. Äsch, prat. Oh. En yngling som liknar en ängel. Det är en läcker bit som man inte finner var som helst. Dessutom är han främling. Man kan njuta ljuva fröjder med dem. Sen reser han. Han behöver inte ha någon för ögonen ständigt och jämt. Han kommer inte. Klockan är snart 4. Du borde sagt åt honom att jag tycker om honom. Ja, om ni sagt mig det skulle jag sagt det till honom. Du förstår väl att man inte kan säga nej till en sådan yngling. Jag känner inte till så. Kan du inte fatta att man tycker om det som är vackert? Och att man äter det som är gott? När ni säger det förstår jag. En annan kvinna har haft större tur än jag. Har han inte kommit nu så kommer han imorgon. Låt oss stänga porten, vi väntar inte längre. Men det är nu en stund. Och sen ej mer. Ja, men jag säger ju att han inte kommer. Hör, klockan är mycket. Jag är arm. Det är sent. Låt oss gå. Jag hör ett klingande eko, kanske San Marcos klockor, kanske din kärleks ljuva kläffar som mi kallar. Ack, jag skyndar, skyndar. Vi är framme nu här. Hoppa i land. Jag klarar mig själv. Det är mycket vackert palats, vem tillhör det? Fråga inte vems kjolen är. Jag har beslutat mig att inte veta mer än du vill. Följ mig då. Jag önskar er en god eftermiddag, ädle herre. Och likaså vår vänliga och redliga Bernardo. God eftermiddag. Vi ska gå ner vägen. Ja, gå in dit. Ja, men detta är Guds boning. Oj, vilket rikt och smyck. Hus, vilken härlig plats, man. Sa jag inte att det var paradiset? Ja, goda människor förtjänar att ha det så än bättre. Här, smaka på konfekten där. Jag dricker lite här. Dricker lite rosoljan här. Jag är varken hungrig eller törstig, men det må vara hänt. Ja, sällskapsskull. Drick. Ja. Nordifrun, ädlingen har kommit. Den ståtligaste i världen. Åh, Gud, jag har redan sett honom. Tycker du att jag ska ta den här slöjan? Så att han ej kan se mitt ansikte. Den klär er utmärkt. Skynda er så att han ej blir ensam. Bernardo är alltjämt kvar hos honom. Nu lämnar jag er här som fånge för en stund. Var ska du gå? Ut i köket. Gå i frid. Du har gått nu. Hörde ni den där ljuva lilla rösten? Ja, nu ska jag gå in till honom. Stäng dörren väl och ta hand om Bernardo. Förstår du? Vi behöver inte vara ängslig.
Edle, kära herre. Och er förtjusande fru vill jag också önska en god afton. Oh, dyre yngling, och jag har längtat efter dig. Jag vet ej någon större skänk än att få behålla dig som min fånge. Jag, min fru, är skyldig er stor tack för att ni värdigas motta mig som er tjänare. Och detta så mycket mer som det ej kan tillskrivas mina förtjänster, utan endast er egen älskvärdhet. Oh, mitt hjärta, jag ber dig förlåt att jag fått dig hit på ett så grovt och självsvåldigt sätt. Men min kärlekseld tär mig. Den har tänt mig. Och jag brinner som en låga. Men er dygd och skönhet, min fru, är så stora att vad helst ni gör tycks mig älskvärd. Ni behöver inte ursäkta er. Ty jag skänker er min kropp och min själ. Hedan efter ska den vara helt och hållet er och inte min. Och jag tar emot den ljuvast. Och tar du min som är helt och hållet din. Jag tar den till min härskarinna och min Gud. Så ska jag förtäras. Älska den som vill älska. Kyssa den som vill kyssa. Men för att älska. Men för att kyssa. Man måste vara två. Mm. Jag har redan druckit lite. Jag önskar inte mer. Oh, bara detta lilla. För min kärleks skull. För er kärleks skull dricker jag, om det så vore svavel. Lycklig den fader och moder som fött en sådan son till världen. Vi är sanning lyckliga medan det har gjort något som behagar er, min fru. Låt mig få kyssa dig för detta lilla ord. Mm. Er mun är ljuvare än mina läppar. Låt mig få hjälpa dig med dina kläder. Oh, nej, det tillåter jag inte. Vet du inte att du är min ljuva kära son? Bara du tycker hälften så mycket om mig som jag om dig, så är jag nöjd. Min kärlek till er har nu blivit väckt. Och ska växa sig så stor att Venedig kommer att se mig åldras. Nu, Angela, är din lycka fullständig. Nu har du hos dig din kärlek och ditt hopp. Madonna, nu är ni min, mitt hopp, min härskarinna. Jag vill betrakta min son så att han ej kan berövas mig. Jag vill hålla honom i mina armar. Åh, min ljuva älskade. Jag trodde att du skulle komma med vatten för att släcka elden i mitt bröst. Men du har bringat ved och kol att få den att flamma ännu hetare. Fri kom jag till er, min fru. Nu är jag fången. Mer än fånge vid dessa ljuva bröst. Du vill kyssa mina bröst. Vill ni att jag ska säga fyra ord till ett... Säg vad du vill. Aj, akta, sluta nu så jag får bita dig i kinden. Vet ni vad hjärta svarade? Säg vad frågade du? Om det var djupt. Ja, det var djupt. Madonna, ni har omfamnat mig. Låt mig nu omfamna er. Och låt oss famna varandra. Klockan slår. Jag tror hon slår 8. Man hör ingenting av dem där två dagar. Jag vet vad de gör, ja. De stänger in fåren i kätten. Vad säger du, din toke? Hörde du inte? Jag skulle göra likadant. Om bara masten vore ordentligt stagad. Skäms du inte? Men hörde du inte de där långa kyssarna? Han smälte ju som en karamell i mun på honom. Tänk, jag tror den gode guden har sänt dig till mig. För att alla ska bli nöjda. Nöjd nådde frun,
Nöjd ynglingen, nöjd du och nöjd jag. Tänk, jag går varje dag i mässan och ber frälsaren att han ska komma ihåg mig. Tyst, tyst, tyst. Han kanske har bönhört mig. Håller du ännu lite av mig? Säg, mitt ljuva älskade barn. Jag vet inte hur jag mer ska kunna visa det. Om du vill att jag öppnar mitt bröst med denna dolk. Imorgon har du glömt min kärlek. Imorgon är 100 år efter min död. Jag vill att du ska svära på evangeliet. Säg sanningen om det jag frågar dig. Se här, jag svär. Har du någon älskarinna i Venedig? En ädel dam har låtit mig förstå att jag behagar henne, men jag har aldrig talat med henne. Var bor hon? På San Barnaba, tror jag, men jag är säker. Hör på vad jag säger. Om jag visste att du rörde någon annan levande kvinna, så skulle jag dö av ångest här i dina armar. Då du värdigas fatta behag till mig, vill jag ha dig ensam och skänka dig all min glädje och fröjd. Jag vill att du ska svära det. Så svär jag och lovar. Hela din kropp vill jag ha för mig. Munnen, ögonen, näsan, armarna, benen och allting annat. Och jag sörjer över att du inte är som en parfymflaska. Då skulle jag bära dig mellan mina bröst alltid, alltid. Men du tvivlar på min kärlek. Jag vet inte hur det skulle vara möjligt att finna någon som du. Böjd för ljuv och höviska älskog. Dessa ögon lovar kärlek, andletet behag, munnen ljuvhet. Och mitt bröst ska jag inte tala, det är mig mera värt än guld och silver. Jag vill att jag ska kyssa dig lite till. Oh, ja. Är du trött? Nej. Jag skulle aldrig kunna bli trött på att göra vad du tycker om. Det kan man om med sig. Ja, men du blir obekväm för dig. Och sov. För ja, så får jag göra med dig som jag vill. Det är inte tid att ligga och dra sig nu, Herren. De där två, de håller fortfarande på att röra i polentan. Jag ska gå och ropa på dem. Ja, låt dem hålla sig en liten stund. Hörru, klockan 1. Det är dagas. Oj, det är senare än jag trodde. Jag går och ropar. Ja, men knacka sakta, sakta på dörren. Lita på Bernardo. Sov du, mitt barn? Jag har nog sovit lite grann. Och jag har gått mig trött. Men hallå där! Jo. Jag tror knappt ni är där, ja. Vem knackar, Nenna? Nådde främde Bernardo. Det är tid att bryta upp. Är du redan ljust? Den tokig, jag har ju knappt varit där en timme. Ja, men det är inga undanflykter nu. Vi måste ge oss iväg. Jag ska titta. Gud, Gud, det är redan ljust. Oroa er ej för det, min fru. Jag ska strax vara iväg. Mitt ljuvliga, vackra, älskade barn. Min skatt. Eftersom jag skänkt dig mitt liv och min själ, vill jag att du för min kärleks skull ska ta emot den här lilla gåvan. Den här guldkedjan, som alltid varit ständig följeslagerska vid mina röst. Först och främst för att du ska veta att du för alltid är bunden till mig.
Och sen för att du ska veta att min kärlek fordrar att du ej rör någon annan levande kvinna. Och jag ber dig, ta emot den med samma goda hjärta som jag ger dig den. Och som lön för allt detta vill jag bara ha en enda liten kyss. Om jag vägrar att ta emot något som ni Madonna skänker mig skulle jag bete mig som en hund. Jag tar emot den med mera ni önskar det. Och min kärlek till er behöver jag inte påminna. Till död eller levande är ljuvlig er. Och nu vill ni ha en kyss. Jag är glad. Men ge mig igen i utbyte. Hörde du? Ja. Börjar vi kyssa varandra igen? Ha en smula tålamod. Ja, för all del. Är gondolen i ordning? Ja. Om jag hade varit lika mycket i ordning så hade jag sållat dig i natt så här som man gör med kli. Åh, varför är du så anspråkslös? Man talar knappt om annat än dina bedrifter. Gud var det tack och lov, det tror jag visste. Tyst, nu kommer han visst. Bernardo, jag ger dig min fånge, frisk och sund. Här är han. Jag överlämnar honom till dig. Du måste väga bra lite. Jag tror han skulle flyga om han hade vingar. Och nu vill du gå, Julio. Som ni behagar, min fru. Jag tror visst ni tror att jag ska föra honom till syperna. Ta väl hand om min älskling Bernardo. Ja, jag ska se till att gondolen inte skälper, han får se till sig själv. Jag lämnar min själ och för bort kroppen. Befaller ni något mera, Madonna? Bara en enda sak. Minns Angela. Denna kedja tar jag med mig som ett evigt minne. Glöm mig ej. Var glad och lycklig, min fru. Och låt mig förbli er trogna tjänare. Ja. Slipp det där slaskandet nu. Du tog mig med för att mitt hjärta och min själ skulle förtäras. Men säg mig, vad heter hon? I skaftet finessen byxa. Jag minns inte vad hon heter. Jag ska tala om det. Jag ska tala om det imorgon. Om du inte vill så vill jag inte heller. Nej, följ med. Nu åker vi. När kärlek dröjer sörjer vi, när kärlek nalkas sörjer vi en ny. Kärleken är en sjukdom som ingen läkare kan hela. Älska den som vill älska, kyssa den som vill kyssa. Men för att älska, men för att kyssa, man måste vara två. När kärlek dröjer sörjer vi, när kärlek nalkas sörjer vi en ny. Kärleken är en sjukdom som ingen läkare kan hela. Oh, kommer Julio som han sa dig? Säg det än en gång, min söta åring. Har han inte hört att han gör det? Klockan 3. Du borde uppmuntrat honom. Så att han inte tvivlar i fråga om någonting. Ja, han sa att han kommer och sen visste jag inte vad jag skulle svara. Det är bra. Vad är klockan nu? Ja, hon är över 2. Oh, jag vill att vi går ut i porten. Så snart. Vet du inte vad man brukar säga? Den som har gott om tid har inte tid att vänta. Ja, men jag vill inte sitta där hela tiden. När ni har varit där en stund, då går jag tillbaka. Vad tror du då? Jag vill bara veta att han tycker om mig. Sen ska jag säga åt honom vad han ska göra. Kom på morgonen. Kanske San Marcos klar. Åh, Venedig. Välvilligt mot främlingar, till mötesgående mot ynglingar. Du har framlagt kvinnor av en sådan skönhet och älsklighet att din utbringat mig i förlägenhet. Tänk ödet alltid nyckfullt. En girigt, en slösande. Svårt att tillfredsställa en, omöjligt två. Jag vet inte vart jag ska vända mig. Men det tycks mig givet att den trohet jag först lovat bör iakttas.
Jag måste ägna mig åt henne ensam som har skänkt mig sin gunst. Sökt upp mig, omfamnat mig, hängivit sig, ärat och dyrkat mig. Och nu inbjuder mig den andra damen bara för att jag ska tala med henne, va? Ja, men Julio. Julio, du har aldrig varit ohövlig. Gå och tala med henne. Och medan du låtsas uttråkad, ta avsked. Klipp av bekantskapen, lämna henne, låt henne inte hindra dig. Men om hon skulle vara vackrare, vad ska du då göra, va? Ja, men jag tror inte att hon kan vara så älskvärd och vacker. Nåja, detta har jag beslutat. Jag går dit och om tillfälle erbjuder sig så omintet gör jag hennes avsikter. Och sedan ägnar jag mig åt min gudinna. Den här gången är det värre. Då var det säkert nu farligt. Det som jag inte hoppas något av visade sig förträffligt. Det här som är bestämt i förväg kommer säkert att bli mycket trist. Såvida inte en ovanlig älsklighet eller ett välvilligt mottagande kommer mig att ändra mening. Här i hörnet som tjänstflickan visade mig. Jag går raskt in för att genast märka om det är ett bakhåll. Hur väl ser man inte hos vem det finns föga kärlek och förtroende? Han litar inte på mig utan kommer beväpnad. Men vapen är fruen nödvändiga för en ung man, för en främling i synnerhet. Den som inte älskar behöver aldrig rädas för fiender. Om er snod inte är min vän så är ni min fiende, det förstår jag. Säg mig, varför ville ni inte komma igår kväll? Åh, ja, jag kände mig en smula indisponerad. Jag tyckte inte att det var lämpligt att gå ut. Vilken kärlek. En liten opasslighet håller honom hemma. Men det betyder inte att jag inte är snods slav. Och att jag inte älskar er mer än mig själv. Varför ser ni på mig sådär? Er skönhet och älsklighet gjorde mig till er fånge redan första gången jag såg er. Var såg ni mig? I kyrkan. Hos nunnorna där det var fest. Visste ni inte att jag var gift? Oh nej, jag tänkte endast på er snods skönhet och behag. Vad är det ni bär om halsen där under kragen? Var snäll och låt mig se. Det är bara en liten guldkedja. Får jag titta på den? Er snod kan ta den och den är er om den behagar er. Den här kedjan är från Venedig. Jaha, jag har köpt den här min fru. Allra nådigaste fru. Vet ni vad den liknar? Jo, den som nådig fru Angela bar innan hennes man dog. Ja, på min ära, det är den. Ja, men det är möjligt att hon har låtit sälja den. Jag förstår utmärkt väl. Om er snod behagar så skänker jag den till er. Den här kedjan är inte köpt utan skänkt. I sanning min fru, ni har bildat er en beklaglig uppfattning om detta som jag inte vet. Opassligheten igår kväll var alltså lögn. Förlåt er snod, det var inte alls någon lögn. Man bör införa någon bakom ljuset, förstår ni mig, sig Julio? Men sannoliken ni är upprörd och jag vet inte varför. Man bör införa någon bakom ljuset, man får ej göra narr av en stackars kvinna. Jag är inte mindre värd än Angela. Ja, men jag förstår inte. Men sig Julio, och detta förtjänade jag inte. Nu har inget att göra. Angela har haft mera tur än jag. Jag är ledsen att ha kommit hit och förorsakat er snod för tre. Och jag säger er att ni gjorde rätt i att komma. Gud ville låta mig veta att ni inte bryr er ett dugg om mig. Och att jag inte mer ska tänka på er. Ja, men jag vet inte vad jag ska svara i snod. Säg vad ni vill! Ni har skymfat mig svårt. Ja, men om ni vill så medger jag det. Om Angela tillhör er så behåller ni. På min heder som adelsman, jag känner inte Angela. Jag har hittills aldrig behövt tåla en skymf. Jag kommer heller inte att tolerera den här. Ni är inte kränkt varken i er ära eller i denna sak. Mästare. Rättvisa ska bli skipad. Den som har felat blir straffad. Det tillkommer er snor att ge mig det straff ni finner för gott. Vet ni vad den förtjänar som bedrar en annan? Blir landsförvisad? Ja, men jag är främling. Tyg! Angela, ni har dödat mig. Ja, det verkar inte så. Kedjan med om halsen bevisar det. Jag vet inte vad jag ska svara. Då är det väg. Och hälsa Angela att Valeria nog ska ge henne igen med tiden. Jag anbefaller mig er snors ynnest.
träffar er hos Angela. Och inte hos mig. Djävulen vet hur hon kunde känna igen tjejen. Oj. Ja, men knuten har ju löst precis som jag önskade. Jag stod där med endast en börda. Ja, två är för mycket. Till och med för en jätte som Atlas eller någon annan atlet. Jag önskar min ärade herre ett lagom långt liv. Bernardo. Välkommen, broder. Vad medför du för goda nyheter då? Det är dags att tänka på visan från i förrgår. Oj, då kommer du från damen som är din matmor och min härskarinna, va? Jag vet inte varför jag kommer. Men räcker det inte att jag kommer för visans skull? Välkommen och välbekomme. Ni har förstått mig, det är sant. För all del. Jag vill att ni ska komma med till någon som kan smeka er bättre än Bernardo. Det är en annan man tillsammans med Mr. Giulio. Stackars jag, jag vet inte vad jag ska göra, jag skäms. Hörde du? Hallå där, vad gör du här? Söker efter en sked till soppan. Sked era egna affärer, jag vill inte ha någonting att göra med en bärare. Gå dit bort, så ska du hitta en till mötesgående person. Mr. Giulio, vill er kärlighet lyssna till tvenne ord? Jag förlåt mig, syster, att jag genast visste vem ni var. Säg, vad vill ni mig, va? Kära Mr. Giulio, sedan ni igår kväll lämnade Donna Valeria står hon inte ut. Hela tiden har hon gråtit. Hon säger att hon är halvdöd. Men ni måste komma och trösta henne, annars dör hon av sorg. Kom, kära söta Mr. Giulio, så blir ni orsak till er egen välfärd och hennes. Det gör mig mycket ont om Madonna Valeria. Jag beklagar att jag inte är i stånd att befria henne från hennes plåga. Vad för något? I stånd? Det är just ni och bara ni som kan bota henne. Ja, om ni kommer blir hon frisk. Jag vill dessutom inte, för hon är kolerisk och tror mig inte. När hon får se på mig så blir hon så arg att det kan skada henne. Ja, men hon måste få tala med er. Ja, hon dör om hon inte får sluta fred med er. Räck mig handen så ska jag sluta fred med henne i ett namn. Hon vill ta er i hand. Och sedan, om ni vill att jag säger det, för varje elakt ord hon har sagt er vill hon kyssa er många gånger. Ni vill att jag ska komma, va? Ja, kära söta rara Mr. Giulio. Mm-hmm. Hur dags? Ja, som den där dagen, den olycksaliga. Tror jag. Vänta mig alltså. Och hälsa er nådig fru och anbefall mig i hennes gunst tills jag kommer. Och nytt har jag beträtt bedrövelsens väg. Parvis kommer mina lyckoöden för att ändå ställa till förtret. Se bara på samma gång tjänsteflickan och bäraren. Såvida ej med bäraren kommer jag ska säga till honom att jag inte vill sticka i gondolen om han nej först säger mig den där damens namn. Han kommer naturligtvis att vägra och jag som låtsas förarga ger honom en god dag och går till Valeria för att byta foder. Har du inte hört att
att jag visslar över 6 gånger. Gunnar, då förlåt, har du redan kommit? Såg ni mig inte? Det är ju tid att ge sig iväg nu. Bra, men så innan jag stiger i så vill jag att du säger mig namnet på min vän och var hon bor. För jag vill inte längre irra omkring och låtsas ta reda på var hon bor, va? För grillen jag har fått i huvudet nu då, jag vet ingenting och även om jag visste någonting så sa jag inte. Om du inte säger det så kommer jag ej heller. Ja, men vad är det från vettet? Vet ni inte vad jag tänker före? Jo då, jag vet, men jag vill veta bättre. Jaha. Den är väl trött hästen eftersom den vrenskas. Trött? Eller brunstig har du förstått mig, va? Ja, det är trist när rosorna slokar. Jag har fattat mitt beslut. Ja, jag har förstått. Ni tänker vänta till imorgon. Gå och hälsa hennes nord att jag inte kommer om jag först får veta hennes namn. Ja, ska jag säga det. Och ni får inte veta någonting om inte hon vill det. Bra, gå och tala med henne. Mm-mm. Jag tror väl inte att jag tänker vänta till imorgon. Jag går nu. Planen lyckades. Till åriga dröja i längre Julio. Tiden ilar. Nordig fru Valeria, vad skulle ni betala om den som det där stegen tillhörde vore mässet Julio? Vet du vad jag skulle betala? Jo, så mycket som den här ringen som jag bär på fingret. Tyst, det är säkert han. Och om du vore spåkvinna, Orja, då skulle jag tycka mer om dig än om min syster Laurin. Ja, det är han. Tyst nu ett slag och lyssna. Det är han, inte sant? Messer Julio. Den där, oh, vad gott. Och Messer Julio, genom att infinna er så snart har ni låtit mig komma i åtnjutande av nådig fruns särskilda gunst. Ja, men det gläder mig. Jag vet vad jag har vunnit. Ni har vunnit en kropp och en själ som hade gått förlorad om ni ej kommit. Jag önskar inte vinna mer än er ynst och att ni måtte värdigast ta mig till er tjänare. Nej, till min härskare. Ni vet väl att ni förorsakade mig sorg medan jag ville stå över er. Hedan efter ska jag böja mig för er i allt. Säg inte så, madonna, att jag förtjänar dig detta. Allra nådigaste fru, nu är det tid att Messer Julio slutar den där freden som han ville sluta med mig fast jag inte ville. Messer Julio, mitt hjärta, varför var ni så grym mot mig? Grym mot er, det förbjuder Gud. Tvärtom, jag vill vara mycket snäll mot min gudinna. Det är allt jag vågar hoppas på. Om det är så, önskar jag att ni ska bli min. Och att ni förlåter mig för att jag förargade er häromdagen. Mm. Värdigast förlåta också mig om ni för min skull förorsakats kval. Nu är jag helt och hållet er för att i glädje vända varje sorg. Oh, vilka dyrbara små ord. Messer Julia, man brukar säga att det är dåraktigt att tala så underbar himmel. För vindarna har ögon och öron. Kom in, så jag får glädja mig vid råsyn i ljuset. Nådig fru, vill ni sluta fred så snart? Freden, min fru, står att läsa i ert anlete som band mig redan första gången jag såg det. Orja, min flicka, stäng till rummet och gå till min man och säg åt honom att han håller sig lugn. Och om han frågar efter mig, säg åt honom att jag inte mår bra och att jag förbjuder honom att komma till mig ikväll och tråka ut mig. Låt Orja sköta saken. Hon ska ombesörja allt, både fort och bra. Milanesaren, hoho, milanesaren, hehe, han är en lustigen, hoho, med värja och med plym, hoho, och med galanta blickar, han tror han fångar lätt, på livsbutik, hoho, hoho, på livsbutik, hehe, hehe, varenda fager flicka, varannan ensam enka. Vet ni vad, gott folk?
Vet ni vad? Den som ändå i alla fall fastnar på limspöet som en kramsfågel. Jo, det är milanesaren, jo, det är milanesaren. Till djup är venetianskan, till listig är venetianskan, till het är venetianskan, och älskaren, han blir sitt eget byte, aha. Och älskaren, han blir sitt eget byte.